Frisparken är bra. Och Boman gör mål! Mikael Boman, 2-1 Göteborg! Ja, det är ett starkt nummer av Mikael Boman som backar sig in och backandes skarvar den där bollen. Sinnesnärvaro och ja, hålla koll på egen kropp, men inte minst vart målet är någonstans. För den där skarven, den är ju delikat värre. Och genom att han backar sig in så här så blir det jättesvårt för någon försvarsspelare att komma åt honom. Han lutas ju mer eller mindre mot bollen och sen skarvar den över egen kropp och in i mål på vacker båge. Och där fick vi för att vi jinxade deras.